Hej, jag heter Erik. Jag jobbar på Alteles tekniska support. Jag kommer nu visa dig hur du kopplar in routern Tilgin HG2332 för din stadsnätstjänst. Den här routern behöver du för din anslutning till internet och även för dig med bredbandstelefoni eller IPTV. Routern har ett inbyggt trådlöst nätverk så att du kan surfa trådlöst med dator, mobil eller surfplatta. Vi börjar med att packa upp innehållet i lådan så blir det lättare att koppla in routern. Routern, strömadaptern och nätverkskabeln. Vi börjar med att koppla in routern till ditt bredbandsuttag. Anslut den medföljande nätverkskabeln till det gråa WAN-uttaget på routerns baksida. Anslut därefter andra änden på nätverkskabeln till ditt bredbandsuttag i väggen. Nu kopplar vi in strömmen till routern. Strömadaptern ansluts på baksidan av routern i det runda uttaget. Koppla därefter strömadaptern till ett eluttag i väggen. Slå på routern genom att trycka in strömbrytaren på routerns baksida. Du kommer nu se att powerlampan på routern börjar blinka. Nu är inkopplingen av routern klar. Om du vill ansluta en dator med kabel till routern, ansluter du den medföljande nätverkskabeln till ett av de lediga gula LAN-uttagen och därefter till din dator. Vill du hellre surfa trådlöst, hittar du uppgifterna till ditt nätverk på routerns undersida. Kommande steg är för dig som även beställt IPTV eller bredbandstelefoni. Vi börjar med hur du ansluter din telefon. På routerns baksida finns det ett grönt uttag märkt Phone 1. Här ansluter du din vanliga telefon. Har du även en IPTV-tjänst ansluter du din IPTV-box till antingen LAN C eller LAN D. Då var vi klara! Och kom ihåg att du kan alltid kontakta mig eller mina kollegor på supporten om det skulle dyka upp några frågor längs vägen. Det var allt för mig. Tack så jättemycket!